Bene, c'è... Egomene, no. Gå inte dit, gå inte dit. Det är dåligt. Yes! Yes! Abo. Yes! Där hinner du, där hinner du. 100% där hinner du. Jag kommer börja spela mig. För att de vet inte att jag har spawn protection. Jag har 500 mass nu. Ska gå upp toppen. Kraken. Abo. Ska vi hjälp? Ja, jag ska hjälp det. 40? Ja, fuck, den är jävlar. Jag healar. Måste chilla här. Vänta tills någon går för vår väg. Här! Hallå. Nej, au, jag kom med. Död! Nej, jag kom där. Jag är död. Kom bort. Jag fick mig till dock. Har bara de två. Har du kyl? Nope. Har du med? Där. Ja, men det är till noll mat. Ett uppe. Dead. Queasy. Oh my god. GG. Crazy cash clip. Hold on, man. Hey, weird. I'm coming from another hole. Yeah, Papa. What are you? Why are you? Jag har jättemycket mats nu. Alltså jättemycket mats. Allting till vårt håll. Kom hit. Hur mycket mats har du? Ja, jag ser det. Jag har blivit. Stopp dem. Yes! Nice, min shotgun skjuter inte ens. Jag har långt. Fuck, jag har inte. Åh, jag blir stabbad. Den här grabben är jättedålig. Jag går för grabben som är sen. Ja, 60 hit man, 60 hit man. Alltså, han är jättedålig. Holy fuck. Knockan. Det var fall damage. Han ser mig en cykel. Jag kom.
Det är folk bakom oss också. Ett helt nytt lag bakom oss. 100! Kom! 100 på den där gången där inne. 20 på nu. 20 på hans kompis. Killa. Ja, Busken. Ta, fuck. Får folk bakom oss också. Han bygger grovt upp, åtta. Boxad, nej, boxad. Bra, jag gjorde ingenting, sa du. Vi kunde finisha. Vi kunde finisha med kill. Oh my god, han blev många classic. Nej, yes. Tack för mig. Knulla han så. Han sitter bakom stenen där. När vi byta. Det. Person när vi byta. Japp. Dog. Nice. Kan du fylla? Nej, ni ska av. Shit. Tacken. Ett uppe. Jag är tobbe! Jag ber. Har du kyld eller hyl? Har du kyld eller hyl? Ja, bara jag är boxad. Oh my god. Kom, Rispy. Åh, nej, Rispy. Du måste vänta. Jag är tobbe. Chilla nu, kanske. Rest, Rispy. Rest, Rispy, kanske. Du måste ha en rest. Nej, jag har inte det, ja. Han bara upp. Jävla kontroll, han är kontroll, bara så rest. Sprite again. Okej, vi måste gå hajt. Hajt? Jag går hajt. Inga big bollar hajt för vi är bäst. Kan du bygga? Kan du bygga? Jag vill inte bli skjuten ner. Jag har inte så mycket med. Hur många är det? Correct. Nej, vi måste ner dem faktiskt. Jag har 300 mats. Spela! 36! Jag är solo. 36 två gånger. Men vi kan vara kvar. Jag har 300 mats. Hur mycket är det? Jag är lag. Jag går för det där. Gott. Gå för matchen. Hemma. Där. Här, jättemycket. Jag är jättemycket. Det är byggt kraftigt av här. Ja, hur mycket mass har du? 7 builds. Där! 36! Bra! Gå för det.
Ett drop i på en av dem. Ja, nej, ja, nej, nej. Och det blir då? Hej, let's go! 23 kills! 24 kills! 23 kill win! Jo! Jo! Hallå? Ja, var blir den då? Jag är en minion behöver. Nej, dog! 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 Nej, dog! Oh my god! Oh my god! Det kan jag säga, det kan jag säga. Jag kan inte jobba. Död. Nej! Amma kvar. Har du sig? Åh, skälligt. Hello, how are you today? I'm feeling kinda aim assist to my bone! Fuck som en annan karusell liksom. Jag vet, men ändå. Jag kommer åka en till. Typ en rollercoaster och sen en annan. Den är bra! Ett hoppa! Tack och lov! Tack! Spass! Abbo, jag brände upp mig själv. Det är inte ens kul! Alltså det är bara att stå där! Alltså nej, det är... Det måste vi erkänna, det är inte kul. Man måste minst vara 12 för att gå in där, tror jag. Ja, jag är 12. Ja, jalla. Men mitt ex är inte 12. Eller gjorde han. Mamma kanske får vara under henne. Nej, hon är ett år yngre än mig. Så då är hon 11 nu. Killa. Ja, då är jag kring i en box. Grabbar, inte grabbar, box! Fan, den hittar! Ah! Oh, shit. Klipp bort. Jag är fan inte mycket ut. Nå, det är jättefint. 100! Död! 100! Död! Hejdå. Lägg mig. Han droppar en box. What the fuck? 189. Det är han på i vår box. Jo, den där killen bara kikar rakt in i skaren alltså. Med game för oss. Nice. Ah. Nice. Ja. Ah. Så. Med game för oss. Nu är 65. Så. Yes. Har du hur många launcher ser du? Okej, framför. Abo. Nej, jag blir bullit. Ett hoppe! Ett hoppe! Hundra för tre, full box då. Dog. Nice Rispy. Rispy carry, eller vad säger vi? Vi vill få din glob. Jag tar för min glob. Det är glob som snipar mig. Jag måste döda dem. Jag har inte mycket mat. Nej, har du inte mycket mat? Nej, jag har bara 400. Han lägger launch, han lägger launch! Blir det bakom? Ja, det var ah, blir det han... 50 fan. Jag vill lyspa, ska du det också? Jag pushar. Jag börjar åka nu.
Var det han? Ja. Jag kan vara i vilken buss som helst. Men du var framme. Han var framför mig. Jag håller på att landa nu. Ta kuss för mig. Boxa upp. Eller? Jag blockade launchen. Jag pushar den här. Ja. Oh my! Jag pushar bara olika. Jag dog! Kom! Launcha! Jag gör det. Launcha. Nej! Ja, fan! Det är en ven. Kom igen, snälla ta detta. Det blir 20 kill vinst. Döda man. Han är sämst. Alltså han är legit sämst. Han hade tur att höja sig här. Back to back. Yes! Jag har 2 kill vinst.